ska du få se. Här har du lite sällskap. Vad är detta? Findus gröna ärtor. Åh, hejsan. Findus, jag heter Pettson. Pettson, vet du vad? Idag, en kastardag! Findus, jag är beredd. Men stopp. Jag kan bygga en simmaskin. Har alla blivit fullkomligt skogståkiga? Sådär, nu så kan vi börja skattjakten. Ja, jag blev stor.